Imorgon så öppnar en stor utställning av amerikanen Robert Mapplethorpe på Fotografiska i Stockholm. Mapplethorpe, som dog i AIDS 1989, var en av samtidens allra viktigaste fotografer. Genom fotokonsten så utforskade han manlighetens hårdaste kärna, och resultatet är både mjukt och poetiskt. Ni som kanske är känsliga för nakenhet kanske borde hålla för ögonen nu. Mapplethorpe var helt fixerad av komposition. När han gjorde ett skivomslag till sin kompis Patti Smith 1975 ägnade han hela dagen åt att skapa en strikt geometrisk ljusform på en vägg som han sen noggrant positionerade den röjiga sångerskan framför. I slutet av 70-talet började Mapplethorpe fotografera sadomasochistiska män. Chockerande, visst, men också tekniskt och formalistiskt fulländade porträtt som upphöjde de här föraktade männen och gav dem värdighet. Det är därför han själv, istället för att be om ursäkt, stolt kunde posera med en piska i röven 1978. Under 80-talet blev hans nakenstudier av den manliga kroppen ännu radikalare. Genom att framställa sina modeller som antika skulpturer förvandlade han dem till storslagna estetiska objekt. Det enda element som stör i de här perfekta symmetriska kompositionerna är kukarna som sticker fram överallt. Men Mapplethorpes kukar är aldrig erigerade maktsymboler, utan ett slags mjuka, slokande, poetiska blommor som just slagit ut. Långsökt, inte alls. Precis som kukar är ju blommor sexualorgan, och Mapplethorpe avbildade dem alltid i vaser, avskurna från själva växten. Fria att avnjutas som estetiska objekt, utan krav på fortplantning. Precis som den homosexuella mannens organ. Den här fantastiska utställningen är verkligen ett styrkebesked från Fotografiska, som tidigare ägnat sig en hel del åt populistisk namedropping. Alltså utställningar med stora namn som inte varit särskilt genomtänkta. Men om de fortsätter så här, då blir vi ju överlyckliga, eller hur?